Hallå alla glada människor här på denna planeten. Nu ska jag läsa lite saga som kommer från Haga, om det kan behaga. Överskriften låter så här, kanske lite magstarkt. Hej bästa Hasse, läs gärna lite saga Hasse. En liten betydelsefull saga om ett litet virus som kullkastat en hel värld. Men som ni inser att det inte längre går att isolera mänskligheten hur gärna de rika och styrande än vill. Om man vill göra om verkligheten till en saga så kanske det kunde låta så här. Herr Karl Pandemi ville gifta sig med lilla Rosa Covids dotter. Kovlisdottir, och han har fått ett ja från henne. Så fort det bara gick så ville han på små virusbarn som skulle växa upp och bli fler. Det gick fort för båda att bli ett så kallat experimentparning i landet i öst, där solen går ner och upp samtidigt. Så småningom kryllade jag små virusbarn som ville besätta sig i mänskliga kroppar och värmas av det varma blodet som flöt i dess ådror. Virusbarnen växte och växte så mycket att vi inte fann plats till slut på var och en. Så de tog flyget och färdade snabbt runt om till andra länder. Nu hade Karl Pandemi och hans hustru Rosa, Covids dotter, blivit både mormor och morfar samt farmor och farfäder. Hur skulle de nu kunna knyta an till alla sina barn och barnbarnsbarn? En omöjlig situation uppstod och någon kom på att framställa så kallat motgift för att eliminera släkten inom rimliga gränser. Så man gick till verket med besked. Bara det att när 80% av mänskligheten genomgått behandlingen så spred sig virusbarnen då och det blev svårt att hålla tillbaka spridningen. Ett varningens finger höjdes och regimer runt om i världen utfäste förbud för att vistas ute och man stängde ner städer och byar. I brist på kommunikation så borde väl fan om inte ett par skulle kunna få träffa hela sin virusslätt på en och samma gång. Även om nu var stopp på besök för vissa, men inte för andra. För det gällde ju bara de små, inte ledarna som kunde vara fria i vanlig ordning. Någon som vågade protestera tog som hand och sattes bakom lås och bom. Vid detta tillfälle så hade alla som ännu inte tagit motgiftet en skön stund i sitt friska, osmittade tillstånd. Men ack, säg den glädje som var beständigt. Hur få fatt på dessa motståndare och kräva att de genast infinner sig och låter det oundvikliga ske. Paret Pandemi och Covids dotter hade fått nog. Ett övervägande beslut hade fattats. Vi släpper på detta, sa Karl till Rosa. Vi har ju ändå fått en stor virusfamilj så det räcker det blir över. De närmaste virusbarnen får bli de som står oss närmast och det bör räcka för all framtid. Det går inte att stoppa en spridning med att låsa in människor eller ej heller att skapa och tvinga fram förbud. Inte någon av oss lever heller i evighet. Inte ens ett virusbarn eller virusbarnbarn. Man måste få tro på det goda och de positiva krafter som ännu finns kvar. Och att vi alla sitter i samma båt den dagen det här bär hem till de här sälla jaktmarkerna. Ingen slipper undan. Inte ens presidenten från Afghanistan som tog med sig folkets pengar och sen inte kunde lyfta med helikoptern med allt han stal. Sveriges skattebetalares pengar med innehåll av 10 miljarder årligen i över 20 år. Vad ska en enda människa utöver utan överlevnad med så mycket pengar? Det går ju inte att köpa sig ett liv. Eller trodde han det? Är det någon i media som tagit upp detta om att sko sig? Eller politiker i Sverige? Nej. Därför försvann det ansvaret och ett virus var så mycket viktigare.
till att lägga all sin prestige på det nu snarare är lika bortglömda som ett litet sandkorn i öknen. Så till alla er som har gjort sig en hacka på denna epidemi, ni är alla skyldiga och svar oss alla ett svar på varför ni lät detta ske. Oskyldiga offer som lämnas att dö, så roligt kan det väl ändå inte ha varit med att inneha makt och massor med pengar och veta att detta gjort stor skada även för dig själva. I ett enda innehållslösa liv. Var det så här ni ville att vi skulle ha det? Min, din stund på jorden väntar på svar. Detta kommer från en skrivares memoarer. Och jag tycker det var fantastiskt bra författat. Helt otroligt bra tycker jag. Och det var riktigt roligt att få läsa det för att det bryr ju hela skiten i ett litet brev. Jag tackar skrivaren så mycket för dina memoarer. Du kanske har fler. Det tror jag säkert. Men detta var ett lysande bra exempel. Så att jag tackar dig min kära skribent och alla andra som lyssnar på detta. För det var väldigt bra. Det var en väldigt fin saga på ett sätt. Bra författad, men innehållet var ju tragiskt. Och fortfarande är det. Men vi ska nog knäcka den här gängen som han sa. Vi ska nog knäcka dem tillsammans. Vi är många. Vi har mer makt än de andra idioterna i Rosenbad. Om vi hjälps åt. Om vi tar vara på den makten vi har, den styrkan vi besitter. Då tror jag vi löser det. Så att vi måste kämpa på och strida. Vi får gå värre fram än vi har gjort nu. Vi måste kämpa på ännu mer på olika fronter. Med dessa ord mina vänner så önskar jag er en fortsatt trevlig eftermiddag. Och sköt av med så hörs vi. Tjingling.